Jag tror den här bilen har en chans att slå din Aventador. Det är ett paustecken. Paus och play. Ja, men fan. Elbilsmänniskor verkar liksom försöka vara så här hippa. Och jag fick så smak i munnen så jag fick ta bort allt det där. Av att köra elbil. Jag tror det. Ingen kan gnälla på att vi kör på bana om de har en bild på en bana i bilen. Exakt. Alltså den är inte riktigt sportig. Men Jo, men den är sportig. Alltså, allting står ju på sport här. Inte skulle ha ätit någon frukost. I det, jag svettas. Snart kallare vänster fram. Det blir snart kallare vänster fram. De visste vi till och med vem det var som pratade. Kan jag få rövmassage? Visst. Det blir snart kallare vänster fram. Har den det som svar på varenda fråga? Vad är den här på pappret bättre än Teslan på? Shoot! Välkomna, Förnuft och känsla, Peder Karlsson och Alrik Söderlind. Alrik Söderlind. Japp. Vi är här med ännu en elbil. Yes, det är alltså Volkswagen som har efter Folkabubblan 1938, Golf 74, kommer nu 2020 Volkswagen ID3. Vet du vad ID står för? Nej. Det vet inte Volkswagen heller. Men när man frågar dem säger de det kanske kan stå för identitet eventuellt. Så för Volkswagen så är Ja. det här så stort alltså? Det här ska bli deras storsäljare. Just den här bilen? ID3. Det kommer också en ID4 senare i höst. Men trean betyder att den i alla fall är... Det ser ut som Alltså, din bil. Det ser ut som en BMW i3. den ser ut, absolut, den är väldigt lik den här. Är de samma? Nej, de har ingenting med varandra att göra. Igen. Nej. De är ju konkurrenter. Nej, absolut. Det är ser bara ut att som de har formen snott. är ju idealisk. Och Det den här, lite... det här är lite grann som du vet i Formel 1, det här Race Point som har bara kopierat gamla det, Mercan. Merca, ja. Mm. Det är lite grann samma sak. Och den här är lite bättre på ganska mycket saker faktiskt. Men lite sämre på andra saker också. Okej. Men trean betyder att det är en liten golfklass. Mindre bil kommer fyran, det kommer komma femmor, det kommer komma tvåor, ettor, det kommer komma en hel jäkla familj. Ja, jag fattar. 2025 så ska Volkswagen vara ledande, världens bäst säljare av elbilar. Ja. Och det plöjs ner miljarder. Den här bilen började faktiskt produceras i när? Jag har inte tänkt på det jättemycket, Alrik. Nej, jag förstår att det ligger inte det du ligger och drömmer om. När den började produceras? Ja, när man började bygga en sån här bilen som vi ser här nu. 2012. Bygga i fabrik. Jag vet inte. Säg det bara. I november så började bilen byggas. Ja. Alltså fabriken har hållit på i snart 1 år och de har inte levererat en enda bil. Okej. Vad säger Varför det? det då? Vad säger det? Ja, inte fan vet jag. Ja, men tänk om du hade en fabrik och du gjorde saker och du började bygga dem i november 2019. För att det säger att det tar väldigt lång tid att tillverka dem. Nej, de har ställt upp 30 000, 40 000, 50 000 bilar, jag vet inte, på lager. För de har inte blivit färdiga än. Nej. De har inte blivit färdiga med elektroniken. Alltså Jaha, mjukvaran. mjukvaran liksom. Så det bara bygger och bygger Så och bygger. de har en bygger. jävla massa bilar fast Yes. de har liksom inte kommit till skott. Nej. Nej. Oj, spännande. Jag körde ju elbil skitmycket 94 och hade en massa amalgam. Och jag fick så smak i munnen så jag fick ta bort allt det där. Av att köra elbil? Jag tror det. 1994? Ja. Vad var det för jävla elbil? Kevet, en dansk elbil. Jaha. Vi körde 1000 mil med den då. Och så fick hon ont i käften av det. Det smakade... Ja, du ser, det är det smakade här. Vi vet inte följden av det här riktigt. Det här är lite grann som du vet, Cola Light. Va? Ja, Du vet, man de får säger så tjocka här, magar ja, av det. det är på lång sikt är det inte bra att stoppa i sig de här sötningsmedlen. Det är lite grann samma med elbil tror jag. Jag tror inte det är bra. Vi mätte faktiskt upp också elektromagnetisk strålning på den här bilen. Ja. Men den var alltså mindre än om du åker flygplan eller om du åker tåg eller sådär. Okej. Så att det var ju, men det var mindre än det. Ja. Skit in gammal dansk Men elbil att nu. den här bilen står här, det är faktiskt någonting, det beror egentligen på någonting som hände 2015. Vet du vad det är som hände då? Sluta ställ de där leden. Dieselgate! Alltså Volkswagen åkte dit så det smällde om det att de Ja, just fuskade det. med dieselavgaserna. Just det, så var Och det. nu så är de tvungna att liksom backa och bli de good guys. Ja. Och då satsar de mest av alla i hela industrin på att göra elbilar. Okej. Så det är liksom skandalen gjorde det här. Ja. Jag tror den här bilen har en chans att slå din Aventador. På banan? Ja. Du, Jag skulle vilja att... nu har vi ju konstaterat att nästan alla bilar slår Aventador. Jag skulle vilja att Sebbe tar fram det här klippet när du är så stolt och säger
en gång för alla har vi sagt att förändringsmotorerna är snabbast. Och du står där och är jätteglad att din Aventador slår min gamla i3 med vinterdäck. Ja. Det klippet vill jag ha här. Den här bilen Det är så skönt. Det är ingen som hör vad du är så ivrig nu så ingen hör vad du säger. Jo då. Din Aventador fick... Du var glad att Ja, slog en bil. skit i den nu. En gång för alla har vi bevisat för det. Nej, det blir Den här inte en bilen gång är alltså för alla. den nya Golfen. Den är lite högre. Men det sitter ju en motor här. Nej, det gör inte det. Vad är det här då? Det här är värmepaket och det är vanliga batteriet för alla vanliga grejer. Det är spolarvätska och det är lite kylvätska och grejer. Men här finns ingen frunk och det tycker jag är dåligt. Varför heter det frunk? Det är trunk där bak och fram blir det frank. Ja, men frunk. då borde det heta brunk där bak. Brunk och frunk. Trunk och frunk, det finns ingen logik i det. Okej, vi kallar skit i det brunk nu då. Ja. Men det finns alltså ingenstans att lägga kablarna här. Det är ganska kast. Ja, det är kast. Men de gör alltså väldigt, kolla här på överhänget fram. Det finns ju ett överhäng här fram. Vanliga bilar har ju liksom en lång motorhuv, men här finns det ingenting alls. Axelavståndet är väldigt långt, vilket betyder att interiören blir rymlig. Den är högre än en Golf, den är smalare än en Golf, den är lite kortare än en Golf. Är det här den nya Golfen? Det här är egentligen nya Golfen, så Golfen kommer liksom, tror jag, fasas ut. Okej. Det här är grejen. Den har luftmotstånd 0,26. Det är jättebra. Det är viktigt. Alltså, den här är väldigt lik BMW i3. Den har luftmotstånd 0,29. Så den här är bättre. Jag tycker den är pinsamt lik BMW i3. Ja, den är väldigt lik. Ja. Den har några fördelar. På vägen hit i bilen så var det någon som ringde och frågade. Jag kan inte prata nu för jag ska köra nya BMW ID3. Det ser ju ut som en BMW. Ja, men den är lite kopierad faktiskt av BMW. Fan, dåligt. Men lite bättre på vissa saker. Den är också ungefär 200 kilo tyngre. Så den har inte den här high-techen som BMW har. Med massa kolfiber och så vidare. Nej. Det är mer en Och gamla petflaskor och det där. Exakt. Ja. Här kan man alltså lägga sladdarna. Men om du säger att du åker och har lastat in fullt med grejer här. Ja. Och så måste du... Fan, sladdarna också. Du vet. Det är mycket bättre om den funnits där fram. Ja. Men den här är lite mer rymlig än en Golf. Om man använder det här utrymmet också. Så att bagageutrymmet, och det är mycket större än BMW i3. Jag har börjat tänka på det här med, eftersom du fipplar med de här bagagesiffrorna ganska mycket. För att de bilarna du gillar ska bli bra. Det är lite grann som soppaförbrukningen, den här VLD-PP-grejen. Ja, alltså, om man då, vi räknar med det här och så räknar vi med helt plötsligt när vi åkte till Taycan så skulle vi räkna utrymmet när man fällde setet. Och det är väl det här som är liksom, va? Ja, absolut. Men nästan alla bilar numera har ju dubbla golv. Jo. Exakt. Men jag håller med. Det Jag håller med. är fusk. Det är fusk. Det är lite löjligt, det blir det. Ja, det blir löjligt. Ja. Jag Men, tycker det här är jättefint alltså, verkligen. Toppen. Du, hur sitter vi vakna? Och ska jag åka jättekort bit så är det här helt Alltså, man sitter, alltså det är man bra. Man sitter det är jävligt rakt. Man sitter rakt, men också det är bra stöd för benen och låren. Ja, men man sitter för rakt med ryggen. Väldigt rakt med ryggen. Ja. Men det är Eller rimligt. tycker du inte det? Jo, det tycker jag skulle vilja sitta så här. Man skulle vilja, nej, det går inte. Ja, men det är väldigt upprätt. Man skulle vilja kunna kan man luta. skjuta fram skiten kanske? Man skulle vilja ruta den här. Det går inte. Nej, det går inte. Och det går inte att skjuta fram. Nej, men det är bra utrymme för ben och fötter. Ja, jo. Köper man absolut lyxigaste versionen med största batteriet, då finns det inte, då blir det som BMW helt plötsligt bara 2 sittplatser bak. Ja. För då blir bilen för tung om du har 5 personer ombord. Jaha. Säger man ombord på bil? Säger man inte det med båt? Jag vet Säger man inte bara i? Ja, du kan säga vad det vill. Ja, tycker jag. okej, jag säger vad jag vill. Nu tycker jag vi hoppar in och kör. Ja, det gör vi. Ska du börja köra? Jag kan köra. Ja, gör det. Nu sitter vi i våran elbil. Ja, det gör Varför vi. står det first? Det här är first edition, det är den här första som kommer. De tyckte att de liksom ville göra det lite enklare för sig, så fick de bara några få versioner med utrustningsvarianter och så där. Så den heter First, och det här är lyxversionen som vi åker nu. 20-tummare och all möjlig lyx som finns. Se, startknappen sitter där nyckeln brukade sitta. Ja. Gud vad roligt. Och du, har du sett pedalerna? Du, bilen rullar. Jag vet. Det Kolla är där. ett paustecken. Paus och play. Ja, men fan. Så kul de är. Alltså, Volkswagen. Nej men du, det här måste jag ta upp nu. På riktigt. Gör det. Alla elbilsmänniskor verkar liksom försöka vara så här hippa. Det är samma som det här med Tesla, du vet.
är du säker på att du vill köra så här fort? Alltså trycker på den här knappen går det så jävla fort. Alltså ta det försiktigt. Och så paus, och det ska vara så jävla så här, de ska försöka vara roliga och hippa och coola, fast de kanske inte alltid är det. Men alltså, är det fel det då? Eller? Ja, det tycker jag. Ja, Men det den var får- bara en lite påhopp. Jag håller med. Ett litet snabbt påhopp bara. Den påminner ju lite om BMW i3, även den här displayen mitt i här. Ja, jag har bara suttit i en... Det var min. Ja, en gång, så Ja. att de Men det- jämförelserna får du dra. Jag kör dem och där har... Vilken fånig växelgrunka! Ja, den är precis också som kopierad efter BMW i3. Samma sak. Men exakt. hur kan de bara hålla på att kopiera BMW? Jag vet inte. En 15 år gammal BMW-modell. Jag vet inte. Du, räckviddsmässigt och allting sånt här då? Japp, det kommer då i 3 olika batteristorlekar. Ja, men den störstaste. 77 kilowattimmar har den och den går... Säg 77 en gång till. 77. Den går 55 mil enligt VLTP. Säg så här, 77 kilowatt är skitbra. 77 kilowatt är skitbra. Är det skitbra eller är det skitdåligt? Det är bra faktiskt. Det räcker mer än väl. Den kommer alltså 3 olika batteristorlekar. 43, 55 och 77. Man kommer alltså 30, 40, 50 mil ungefär. Kan vi säga. Man kommer inte 70 mil. Nej, det gör man inte. Den här har 204 hästar. Alla bilar som kommer nu just nu har 204 hästar. Det kommer komma bilar med svagare motorer. Motorn sitter... Var sitter den? Oj, de är olika vinklar på de här De jävlarna. här kan man justera. Inte den här eller? Jag vet inte. Min vet jag att jag kan justera. Alltså justera. Ja, det är komplex nu. Nej då. Nej, den här... Jo, där satt en knapp. Där satt den. Där satt den. Där satt den. Motorn sitter var? Var motorn sitter? Mm. Oj, ingen aning du. Bak. Bak? Den är alltså bakhjulsdriven. Den finns bara med bakhjulsdrift. Är den bakhjulsdriven? Yes. Och då ska vi drifta. Om vi kan få bort ESP, troligt. Det finns ett sportprogram som man kan slå in här. Sport sitter in. Åh, titta. Det är bra. Det är jättebra. Det är en flagga och det är racerbana, ser du? Alltså, så det betyder att man ska kunna ja. köra racerbana med den här bilen. Ja, det Eller ska hur? den. Ingen kan gnälla på att vi Nej. kör på bana Nej. om de har en bild på en bana i bilen. Exakt. Men du, Motorn- assist mode. Jag vill hitta så här ESP off. Jag har letat och hittar inte den faktiskt. Va? Ops. Nu håller du på att köra av vägen. Ja, men den har väldigt fin Och traction. medan Ja, ska jag sitta och trycka på knappar här. motorn väger 90 kilo. Motorn tillverkas själv av Volkswagen. Så de som gör... Ja, men det kan man ju ge dem. Det är bra. Det Det tycker jag kan är bra. man ju ge dem Oj, cred för. oj. Har vi nu, vad heter det, sportläget i? Ja, jag håller på med individual. Alltså den är inte riktigt sportig, men den Jo, är men väldigt, den är väldigt fin. sportig. Alltså den... Allting står ju på sport här. Och jag når knappt displayen. Men den är fin att köra. Den är väldigt trevlig att köra. Ja, men Känns jag hittar väldigt ingen välbalanserad. knäppa av knapp. Jag tror inte det finns faktiskt. Ja, men det måste man ju för fan kunna göra. Nej, jag tror inte det. Jag når knappt. Sådär. Oj, nu satte Ja, jag igång men den är- navigatorn. Åh, Det känns, herregud. det känns inte att den är bakhjulsdriven just nu. Just nu känns det som att jag inte skulle ha ätit någon frukost. Den är lättkörd, fin styrning, trevlig. Den är väldigt trevlig även på landsväg kan jag säga. Oj, även på gräs? Gräs har jag inte provat än. Jo, det gjorde det precis. Återstår att se. Och så den där kurven! Du får inte köra på Nej den! då. Men alltså, den är Den understyr- lättkörd Ja, och den underkyld. understyr. Gärna. Ja, men den är fin. Ja, men jag vill kunna stänga av antispinn. Mini! Det finns inte. Vad är assist? Vad händer om man trycker in den där? Vad gör ni? Ring Folkvagn! Ja, hallå Henrik. Ursäkta att jag ringde och störde. Det är jättebra. Det är inget bara. Ja. Vi är vad ute och bra. kör din fina bil, men vi hittar ingen Ja. knapp för att ta bort antispinn och antisladd. Oj, ja, alltså där går jag bet. Det vet inte jag alls hur man gör faktiskt. Jag har Vi- fått lära mig en massa andra saker, men just inte den saken. Inte det viktigaste Men det alltså. kanske sker... Ja, man kan se på det där på olika sätt. Ja. Men går det bra annars då? Ja, annars går det jättebra. Eller hur Peder? Ja, det går fantastiskt. Men vi måste stänga av ESPn fort som fan. Fan, det är ju torrt ute. Exakt. Jag ser saker jag irriterar mig på hela tiden. Okej. Alltså, dels så, och det här är inget specifikt mot ID3, men det är lite fantasilöst när man kliver i och ur 100 olika bilar och allting ser likadant ut lite grann.
Och det här med telefonen, som alla har telefon. 100% av alla människor som har en ny bil har en telefon. Varför kan man inte ha ett jävla fack för telefonen så man kan se telefon? Det kan ligga där gömd fint. Jo, men är det någon jävla PK-maffia som bestämmer att man inte ska få se telefonen medan man kör? Där då? Ja, men laddar den där då? Nej, det gör det inte. Nej. Nej, I en elbil så kan man inte få laddning på telefonen. Men du kan ju där kan man få laddning på telefonen, men inte som man ser. Förhoppningsvis. Om det kommer ett sms när man kör så vill man se det. Men då ska du köra Apple CarPlay. Och den här bilen har inte det, för alltså, de har inte hunnit programmera färdigt de här bilarna. Det är någon massage på min rygg. Härligt, det behöver du. Det heter Ergo Active. Bra. Ja, jag behöver det. Nu ska jag säga någonting också här som är viktigt. Ja. Den här växelspaken. Ja. I alla bilar, 100% ungefär av alla bilar, så drar man mycket? bakåt för att lägga i driven. Drar man den här bakåt, då lägger man i backen. Ja, det är nog en smaksak, men absolut. Jag tycker, Nej, men det handlar inte om smak. Det handlar om att i alla bilar drar man bakåt för att lägga i drive. Men inte på den här. Då gör man framåt. Det här bakåt. Ja, det här är väl såklart framåt. Bakåt. Framåt. Framåt. Nu åker vi framåt. Jo, jag Bakåt fattar åker att bakåt. framåt åker framåt. Men på alla bilar i världshistorien hittills har man dragit bakåt för att lägga i driven. Ja, det har man gjort. Ja. Men det här är... Vad är B? Vad betyder det? B, då får man mer regenerering. Alltså att den kommer automatiskt bromsa upp till 0,3 G. Så att du får, alltså du kan köra enpedalsläget. Det som jag gillar. Som du ogillar. Jag har varit så jävla illamående när du körde så det hänger kvar. Trevligt. Okej, ID. Vi vill ha kallare. Funkar det där så köper jag en direkt. Okej, ID. Vi vill ha kallare i bilen. Okej, ID. Sänk temperaturen. Okej, ID. Styrningen pausas. Okej, ID. Jag är varm. Hörde du vad jag sa? Funkar det där så köper jag en direkt. Jag vet. Jag behövde alltså, jag har inte hållit köpa på med den här på vägen hit. Och jag försökte beställa en låt och då ville den hitta en massa restauranger åt mig. Alltså den hoppar, den är helt borta. Ska man säga okej ID? Okej ID. Okej ID. Jag svettas. Ska vi se om den tar det där bättre. Alltså, varför, jag håller med dig. Man blir så lite arg på dem så man liksom säger lite styggt så här. Okej ID, fixa det här åt mig nu. Men jag tror inte den ID! förstår det bättre för det. Sänk temperaturen. ID. Jag svettas. Nu ska vi se. Där, ska vi se om den åker ner. Ja, nu åkte ner. Nu åkte den ner en grad. Snart kallare vänster fram. Det blir snart kallare vänster fram. Nu visste vi till och med vem det var som pratade. Ja, den är Och smart. istället för att rabbla upp att jag hade överdrivna svettkörtlar eller vad fan det var som den här andra bilen sa. Vilken var det? Det var Polestar. Polestar sa, den påpekade att jag hade för stora svettkörtlar eller vad fan det var. Den här sänkte temperaturen. Bra där, Volkswagen! Jag tycker, Tack för jag tycker Plus, faktiskt, där fick den en poäng till på Nej, betyget Google är- direkt. Google är mycket smartare än den här, för Google kan du fråga vad som helst. Batterierna ligger alltså förstås under bilen, under golvet, så att det är ju väldigt låg tyngdpunkt. 1700 kilo som sagt, 204 hästar. Man känner att kraften försvinner istället för att man Ja. får lite släpp där. Det är tråkigt. Det är tråkigt, för den här bilen skulle kunna vara hur fin som helst att köra här om man fick släppa loss lite mera. Men det Märker du hur fint jag smiter förbi den där kurven utan att köra på den? Feg. Är beredd? Färdiga, gå! Ingen blixtrande Nej. acceleration kan man inte påstå. Det kan man inte beskylla den för. Jag kör aggressivt. Jag kör Och det går ju liksom att hålla full gas rättvist. väldigt mycket. Jag håller nästan full gas hela tiden. Ja, det känns så. Ja, men det är ju så, den stryper så pass Den mycket. stryper sin i helvete. Och den är inte riktigt lika alert tycker jag. Alltså Oj, vilken kurva! Såg du? på gaspådrag som BMW 7,3 till 100 ungefär. Så det är Understyrning och- understyrning. Den här kurvan, det bromsar ju den kurvan. Det var Ja, men jag tänkte jag skulle... Ny taktik. Ja, det var en konstig taktik, men här bilen. Där får man bromsa, det tror jag är helt korrekt taktik. Det här går ju inte så jäkla Nej, det snabbt. här gick inget fort det. Hepp. 4707. 4707. Ja. Ja, men den här var inte blixtrande. Det var den inte. Men den skulle behöva lite systemavstängning. Exakt. Hur går det där bak, regissören? Lever du? Ja, lite illamående måste jag säga faktiskt. Men hur känns det att åka i den då? Ja, hur känns det där bak? Vad fan ska jag säga?
Den av er som kommer på den skojigaste frågan eller smartaste frågan eller knäppaste frågan till en systerbil till den här som vi ska köra snart. Och vet inte vilken det är. Vi snart ska filma. Det är en Bentley Bentayga. Är det systerbil? Det är samma koncern. Är det? Ja. Okej. Så att den som hittar på den skojigaste eller knäppaste eller bästa eller mest relevanta frågan till den filmen, alltså till den bilen, får ett helt paket med lite Tearshine-grejer. Toppen. Då finns det en inställning här, för det finns olika inställningar av klimatet här. Lite hej och hå. Så smart klimat och grejer. Det här verkar inte vara färdigprogrammerat än, men det kommer komma en handvärmefunktion och fotvärmefunktion och så vidare. Men AirCare, då renar den partiklar och pollen från kupén. Ser man här, renas det väldigt mycket. Det är bra, det gillar du. Fan, fånigt. Det gillar du. Ja, det är fånigt. Ja. Och så finns det massor med inställningar här. Ska vi vänta en stund. Så där ja. Man kan ställa in Det här är ju en ljus. annan bil. Det är inte rätt bild. Bild. Ser du? Det där är väl inte likt den riktiga Ja, bilen? det ser lite annorlunda ut kanske. Ja. Ja, där. Ja, där var den. Ja, det var, man såg inte den där bakröven där. Okej, ja. Inte fram... Ja. Lite mycket inställningar finns det. Och sen så har vi de här förarinställningarna. Sport och komfort och grejer. Och sen så kan vi gå till... ska vi se här då. Tillbaka där. Ska vi se. Så. Nej, nu kommer vi inte iväg här. Så. Kan vi navigation där och lite musik där. Och sen så inställningar. Ska vi mer visa för någonting? Ingenting mer. Det räcker. Assistenter. Så det kan vi visa att den kan hjälpa till att köra och hålla på. Och ljud. Och så det finns hur mycket som helst att hålla på och ställa in. Helt enkelt. Och här mitten. Displayen här kan man ändra lite med farthållaren här. Och här finns också en bra head-up display som i framtiden kommer ha sån här augmented reality, så den kommer ha pilar som kommer röra sig. Och så här. Alltså det finns massa, det kommer komma ännu mer bra skojiga funktioner här i instrumenteringen. Men de här är lite så här, det blir lite lättare om man råkar det så här så kan man ställa om utan att man är med på att man ställer om. Och det gillar inte jag riktigt. Nej. Och sen så man ställa in ljud så här så måste man... Herregud. Ja, det är lite så här, jag vet inte. Det är inte helt 100 alltihopa. Du, jag har en kommentar på bilen från barnkörningen. Yes, Kraftleveransen var jävla underlig. jag håller med. Den liksom ökar i acceleration. Som att den liksom... Så här, den är inte linjär. Den är inte... Fattar du vad jag menar? Jag håller helt med. Det är inte bara att den skulle spinna. Man trycker gasen i botten och så... Och så bara liksom som att allt vrid ligger här uppe någonstans. Ja. Fast det är ju någon jävla system som Det går är in. bara regleringen av energin. Alltså. Ja, men det var konstigt. Ja, det var Det konstigt. kändes lite konstigt. Den var inte gjord för barnkörning, den här bilen. Den här Nej. nej, inte Jag tror inte den är det. Men då kan jag säga så här igen, för 155 gången. Sätt inte en sportknapp med någon jävla bild på en curb och så här bana och det här är så sportigt. Sluta med det! När det inte är en sportig bil. Fan! Det är fånigt. Den alltså har inte samma exakta respons. Nej. För att på om de gasbidraget. gör det där, sport med en bangrunka på, då har vi fan rätt att bedöma den ut efter det. Ja, men när liksom, ta bort det där sportläget. exakt. Jag blir irriterad. BMW i3 har ju en finkänsligare gaspådrag. Alltså känslan i gaspådrag är mycket, mycket finkänsligare. Det känns som att BMW är bättre på att reglera strömmen. Så är det faktiskt. Nu har regissören inte satt på sig bältet. Kör mitt i filen, vad är det för någonting? Jag kör väl mitt i filen, tycker du inte det? Kör mitt i filen. Och den liksom med ett ljud varnar den också. Alltså jag körde verkligen inte Nej, jag håller med dig. sätt än Nej. mitt i vägen. Kommer det här bli folkets elbil? Jag tror absolut att den här kommer ta över marknaden, definitivt ja. Vad kostar den? Den kostar från 440 till 540 någonstans där. Fan, det är dyrt alltså. Det är dyrt. Jag ska ta det på slutet också, men det är dyrt. Men sen tar man bort 370 000 billigaste om man tar Vi pratade om med räckvidden rabatten förut, men då. du bara sa 20 kilowatt. Du sa aldrig hur långt man kommer. Man kommer dryga 30, 40 eller 50 mil beroende Okej. på vilket batteripaket man köper. Okej. Är inte Kia E Niro bättre?
Nej, E-Niro. D-Niro. Kia Niro. Diro. Det finns en bil tydligen här som heter Kia E-Niro. Ja. Är inte den bättre? Nej, Frågetecken. den känns mycket äldre i sin konstruktion. Sämre komfort, samma hästar. Den här känns mycket mer modern. Okej. Absolut, hellre ta den här. Uppfyller den alla krav du har på en VV? Hög kvalitetskänsla på plaster och tyger. Saab. Niklas undrar det här. Alltså det är den stora snackisen med den här bilen. Att folk tycker att den är så jäkla billig i interiören. Det är väl inte så Tycker du? farligt? Jag tycker inte det. Alltså nej, jag Nej, tycker att det tycker jag inte. Rattkänslan är bra. Den här Den är väl plasten varken bättre eller sämre än något annat? Inte jättedyr. Det är lite sämre än en Golf som har haft hög kvalitetskänsla. Men den är helt okej. Och klangen i dörren när man slår igen den är bra. Alltså, jag är inte alls så där deprimerad över kvalitetskänslan. Vad tycker du om designen? Jag tycker den är sjukt ful, säger Hampus. Jaha, men jag gillar den. Den ser framtidsmässig ut. Jag stör ihjäl mig på att jag tycker den är så jävla lik BMW i3. Ja, Jag tycker det är så här, vad fan, ha lite fantasi, kan jag tycka. Japp. Känns den färdig? Mjukvaran är ju inte klar. Gud vad många frågor du har fått. Det är jättemånga som är intresserade av den här tydligen. Ja, men det är som vi har sagt, det finns tror jag, buggar fortfarande. Den är inte färdigprogrammerad. Nej. De kommer dock skicka in ny programvara via nätet så att den kommer få upp nya funktioner. Den kommer bli Man bättre. köper en halvfärdig helt enkelt. Ja. Bra. En bil utan dragkrok och takräcke. Ja, det är lite dåligt. Det går alltså inte att ha dragkrok på den här och det går inte man får inte ha takräcke på den här. Och förklaringen som jag fått är att man kanske överhettar bilen om man belastar den väldigt mycket. Jaha. Och det är dåligt Ja, förstås. det är dåligt. Det kommer ju komma. Det finns ju bilar med elbilar som har både takräcke och dragkrok. Hade det inte varit bättre att göra en eldriven Golf? Det har funnits massor med år och den stora enkla förklaringen är att det här är mycket, mycket billigare att bygga. Jag har läst en siffra på att det är 40% billigare att bygga den här än en e-Golf. Och det beror dels på att man har gjort en fabrik som dedikerar för elbilar. Golfen byggdes på samma fabrik och så var det dyrt att gå mellan de olika modellerna. Och sen så batteriintegrationen är mycket billigare i den här bilen än i Golfen. Så att det här blir mycket billigare att bygga. Så är det. Det var intressant. Är barnsjukdomarna borta, undrar någon här? Det ska bli väldigt intressant att se. Jag tror inte det. Jag tror att det kommer att vara mycket elektronikproblem med de här bilarna. Men det är Röststyrningen funkar ju precis lika jävla dåligt som på alla andra bilar. Alltså, alla moderna bilar på säga, har ju elektronikproblem. Varför envisas ni med att stoppa röststyrning i bilen när det enda det är ett jävla irritationsmoment? Varför bakhjulsdrift? Accelererar man så åker vikten bakåt, alltså är det bättre att ha bakhjulsdrift. Det är också bättre för packningsgraden att ha motorn bak och du har de andra värmepaketer fram. Så att och bättre traction, smart. Det är så mycket information om den här bilen, så jag dör. Vad kostar det att byta batteri? Det är väl en jävla ointressant fråga. Varför ska man byta batteri? Man kommer inte göra det. Nej. Och de har 8 år eller 16 000 mils garanti. Och de garanterar 70% batterikapacitet i den här bilen. Så att det kommer inte vara något problem. Kostnad, vad säger jag? Hur lång tid tar det att ladda? Och vad kostar det? Om du snabbladdar så tar det ungefär en halvtimme så får du 30 mil någonstans där på den bästa versionen. Åker du hem och laddar med 11 kilowatt så får du ungefär 6 timmar full laddning på den här bilen. Nu gick den i vilken fart den fick. Varför gjorde den det? Och du gjorde ingenting? Jag gjorde ingenting. Den bara satte fart. Och sen säger den att hastigheten överskreds. Vi satt och körde på... Alltså den har ju... Har du någon sån här så att den åker precis så fort man får åka? Ja, den har alltså inställt efter hastighetsbegränsningen. Men gud vad lustigt. Ja, det var helt plötsligt bara började den gasa. Och så säger den också att hastigheten överskriden. Fast jag inte rörde gaspedalen. Ja, det kan man... Alltså det är lite den är inte buggigt. riktigt överens. Kan navigatorn hitta snabbladdare och anpassa laddningarna för snabbast möjliga resa? Nej, inte än så länge. Det är fortfarande en programmeringsgrej de har. Men de säger att nästa år så under våren så kommer de ladda in ny programvara så att den ska kunna säga okej, du bör stanna där och ladda i 25 minuter och så åker du vidare och så laddar du där i 22 minuter och så är du framme. Så att den kommer bli intelligent längre fram. Jag tycker du ska vända. Jag tror vi är i Jokkmokk snart. Hallå ID3, kan jag få rövmassage? Visst. Det blir snart kallare vänster fram. Det blir snart kallare vänster fram. Det var inte det jag bad om direkt.
Har den det som svar på varenda fråga? ID3. ID3. Vad är klockan i Hamburg? Det kan du inte svara på. Säg igen. Jag ville bara kolla om den sa att det skulle bli kallare vänster fram igen. Vad tycker du om interiören? Frågar Chris. Chris, jag ska tala om för dig Chris. Att jag tycker interiören ser ut som interiören på vilken sån här liten mellanklass-holk som helst. Varken bättre eller sämre, den är absolut inte sämre. Nej, jag tycker den ser ganska trevlig ut sådär. Alltså, ja. Här är det lite snyggt sådär, lite piano, tjofräs. Det är en konstig grej. Om du ska hejsa ner bakre fönstret, hur gör du då? Ja, det vet jag inte. Nej. Då måste man trycka på rear-knappen. Nej, gud vad fånigt. Eller hur? Ja, det var fånigt. Ja, det är liksom när man sparat in på 2 knappar, man satt dit en ny knapp. Så superavancerad så man kommer så bli skitirriterad på. snurrgrej där du ska röra runt om du ska få på elvärmen på backspeglarna och annat. Ja, det här var lite överdrivet komplicerat. Ja, den är lite haptisk och sådär. Och särskilt de här och den också. funkar bara var tredje gång man trycker på den också. Så här. Det här är inget bra alls. Kan man sova i den om man fäller baksätet och slänger in en madrass? Undrar Filip. Kan man sova i den? Vad är det för jävla fråga, Filip? Vad fan? Svara på den nu. Ja, det är klart. Man kan väl sova vad fan man vill. Men jag vet inte varför man skulle vilja sova i den. Jag kan väl säga att om man är 1,55 går det jättebra. För så långt är utrymmet bak om man fäller fram baksätet. Hur låter den på tomgång varva, tycker Björn? Ja, det var ju ingen fråga utan det var ju ett skämt såklart. Upp till 20 km/h så har den i alla fall ett sånt där elbilsljud som gör att man inte ska köra på andra människor. Hur är ljudnivån på svensk asfalt? Det är en bra fråga till dig också. Niklas A. Jag tycker ju att man hör, det är ju vägljud helt klart. Men jag har svårt att bedöma om det skulle vara värre eller bättre än någon annan bil. Det är vägljud. Det är vägljud. helt klart vägljud. Ja, det är inte så mycket motljud direkt. Nej, det är ingen motljud, men det är vägljud. Det är vägljud. ljud. Det är ingen jävla S-klass-märsar här eller? Nej, men man behöver inte ha 20-tummarna heller. Jag tror man ska gå på en mindre... Ja, ta mindre fälgar. Ja, Fälg, ja. Mer gummi. Borde Alrik köpa en ID3? Ja, absolut. Right. Uppgradera sig från ID? Ja, från BMW. uppgradera från din BMW. Mest för att slippa höra dig säga BMW också. Bara det är en jävla plus. Nu säger ju du det. Ja, men jag blir influerad. Jag blir lite irriterad att Tesla alltid ligger steget före. Och jag blir irriterad på de här gigantiska bolagen som vi ändå pratar om när vi pratar om VW och de här. Att de inte liksom, vet du vad, nu kommer vi med en bil som går 10% längre än Tesla. Och är 10% bättre på det här och 10% bättre på det där. Man kommer alltid liksom, ja men vi har 80%. Ja, det är konstigt. Alltså, men vad det gäller elektrifiering, nu åker polisen jättemycket för fort kan vi säga. Ja, det är det. Ska vi ringa polisen? Ja, nu har vi en polisbil framför oss och en polisbil bakom oss. Nu är vi snart... Vi är omringade. Han kommer bromsa, han kommer gasa, så kommer vi kommer låsa fast oss. Fan också. Nej men alltså, håller du inte med om det? Att det är provocerande att de kommer med elbil efter elbil efter elbil. Och på de här viktiga mätpunkterna där alla jämför så är Tesla fortfarande bättre. Alltså den här snabbladdningen är på den här bilen 100 och på... Vad är den här på pappret bättre än Teslan på? Shoot! Vad det gäller elbils, alltså snabbladdning nej, räckvidd nej, kraftleverans, alltså det här att kunna leverera kraft smidigt och bra, nej. Infotainment, nej. Byggkvalitet, ja. Säkert ja. Ja, förmodligen också ljudnivå. Vi har inte kört den bredvid varandra. Men ja, skulle jag tro. Byggkvalitet och ljudnivå är bättre på den här. Men så den här bilen är, vad det gäller mekaniken, väldigt, väldigt bra. Så jag tror att, vet du vad jag tror? Vet du vad jag tror? Jag tror att alla andra, för det här går igen i andra branscher också. Jag tror alla andra biltillverkare är skitförbannade på konsumenterna för att de tillåter Tesla att ha så låg kvalitet i vissa fall. Och att kunderna inte bryr sig. Förstår du? Ja, kunderna älskar ju Tesla fast det är ja, trassel. och att det liksom, Tesla kommer undan med att det är sämre på vissa punkter. För att de har insett, de här usparna, att folk kommer jämföra
hur många balla knappar det finns på infotainment. De kommer jämföra räckvidd, de kommer jämföra hästkraftsantal, de kommer jämföra 0-100 tider och allt det är Tesla bäst på. Sen så linar inte dörrarna ordentligt och det är skramligt och det är dåligt och de får stå på verkstaden och det är hit och det är dit. Men det skiter konsumenten i. Och det tror jag gör VW och BMW och alla de här andra jävligt upprörda. För att de liksom, hallå, våran bil är dubbelt så bra kvalitetsmässigt och ändå så köper folk Tesla. Fattar du logiken i det? Jag tror att de sitter och sliter sitt hår och tänker, ska vi också bygga en sämre bil för att komma ikapp på de andra och inte få en jättedyr bil liksom. Det var en jättelång utläggning här. Ja, men jag känner att jag var tvungen att få ut med det där. Ja. Men den här bilen i den här lyxversionen kostar 530 någonstans. Ja, vad får man för Tesla för det då? Exakt, du får ju en long range Model 3 med 340 hästar någonting. Du får alltså 150 hästar till, du får längre räckvidd, du får snabbare laddning. Ja, men då köper man väl en Tesla då? Alltså det är det jag undrar. Så ska du in på den här... Ja, men då skulle jag nog köpa Tesla. Yes, ja. Det tycker jag också. Ja. Så ska du liksom in på över plus 500 000. Jag är skitirriterad på trean för att det ser ut som en halvkommi fast det inte är det. Jävligt irriterande, dåligt bagageutrymme. Ja. Men i övrigt så är väl den vassare då, helt klart. Ja, så ska du in på över 500 000, då tycker jag absolut en Tesla. Men den här kan man ju köpa om man vill liksom ha en lite billigare bil. Och den finns att privatlisa för 3 500. Men är den här billigare än Tesla? Om du köper en billig version, ja. Ja, Alltså, men då går den ju 12 mil. Nej, den 30 mil. Ja, men den som du kan privatlisa för 3 500 går ungefär 40 mil. Och det räcker ut. Ja, men du kan väl privatlisa en Tesla istället då? Ja, men alltså, det finns ett bra pris på just privatleasing just nu på den här för 3 500. Okej. Och det ingår också service. Och om du skulle privatlisa en vanlig Golf med 150 hästar så kostar det 2 700. Men om du lägger på vad det kostar att tanka den där Golfen och vad det kostar att betala skatten, för den här skatten är 360 kronor per år. Så det blir dyrare att köra en vanlig enkel Golf som kostar 250 000 och den här kostar ju 370 000 att köpa. Så att, alltså, sen får man se hur värdet står sig också. Ja, för det, men det kommer bli mycket, mycket bättre på den här tror jag. Ja. Men alltså, även om du privatleasar bilen under 3 år så kommer det bli ett bättre ekonomiskt. Var inte det här en fråga till mig? Men du visste ju inte allt det här. Nej, men jag vet inte, det är också ett svar. Vi ska sätta betyg på den här. Just det, men Folk hörde av sig och sa att det inte gick att stänga av ESP. Ja, de messade mig och sa att det går inte. Ja. Det var tråkigt. Det var tråkigt. Ja, men det kanske inte är avgörande för en gemene man som köper den här bilen. Nej, det tror jag inte. Det är mest för oss. Ja. Det var tråkigt. Du hittade en väldigt förnuftig, bra sak med den här bilen också. Ja, jag vände på ett ställe där jag brukar vända och det var väldigt bra svängradie. Men det är för att den är bakhjulsdriven. Ja, då kan man låta framhjulen svänga mycket utan att man trasslar med drivaxlar och sådär. Jag har ju svårt att... jag står här lite så här halvsömnig för att den är jättemysig att köra och sådär. Men det är inte så att man blir så här kissnödig av glädje när man kör den. Det är liksom, det är en bil. Men hade det blivit av en vanlig Golf då? Om det är den du ska jämföra med egentligen? Nej, det hade jag väl inte. Nej, så det här är en vanlig bruksbil. Jag tycker inte stolarna var skitbra. Nej, det håller jag med om. Man får inget bra ryggstöd och jag tycker de kändes billiga stolarna. Ja. Bättre i en Golf skulle jag vilja påstå. Annars så finns det inte så mycket att anmärka på. Vi har faktiskt på gång en stor duell mellan den här och Golf i tidningen. Så vi jämför dem rond för rond. Ja. Det blir intressant också. Ja. Jag blir fortfarande provocerad av att det kommer elbil efter elbil efter elbil och på alla enkelt mätbara punkter så är de sämre än det som redan finns. Jag kom på en sak som den här är bättre. Den har alltså värmepump så att den drar inte så mycket energi på vintern för att värma kupén. Okay. Tesla fortfarande inte värmepump, men det kommer, säger man, på Model Y. De har byggt om Model 3 också så det kommer värmepump. Men så att det är faktiskt en sak som är lite bättre på Folkan. Sätt ett betyg du. Alltså jag gillar bilen väldigt mycket. Sen tycker jag att de ligger efter eller Tesla. Och det verkar lite buggigt och det är lite sådär... alltså, som en vanlig bruksbil i golfklassen. Då är det 10. Tycker jag. Men sen så men det är ju inte en 10. För den har ju sina problem. Den är ju inte lika bra som Tesla på räckvidd. Och det verkar lite skakigt vissa saker. Och den är inte lika intuitiv att köra som en i3. Alltså den har inte samma... Alltså den är inte färdigutvecklad helt och hållet tycker jag. Okay. Så jag sätter 8,5. Det var ett jävla högt betyg. Ja, men det är en kanonbra folkbil säger jag. Fan, jag lär mig aldrig begripa mig på hur du sätter poäng.
Det är helt obegripligt. Ja. Alltså den kommer vara billig att äga. Ja, men vad Det kommer fan. bli väldigt bra andrahandsvärde. Det här är en bra köp. Är det det? Ja, jag Om du tycker... köper de mindre versionerna, köper du de dyra versionerna över 500 000, nej då köper du en Tesla. Hundarna skulle få för trångt i bakluckan. Nej, det vet jag. Jag vet inte. Jag skulle kunna ha en sån här liten elbil att åka runt i när jag skulle någonstans. Men jag vet inte fan om jag skulle välja den här. Jag vet inte. Jag ger den 3,5 poäng. I känslopoäng. Ja, mer känsla än så förmedlar den inte. Jag tycker det var ganska generöst. Vad gav du i 3:an? Jag hoppas jag gav den 1. Jag kommer inte ihåg. Man utvecklas ju som poängsättare också. Man får ju tänka på det. Både som förare och poängsättare. Men nej, den är liksom helt fine. Men den är inte så här, oj. Jag störde mig på hur den levererar kraften. Ja, jag håller med om det. Full gas och så liksom blir så här, accelerationen blir så här lite grann. Ja. Jättekonstigt. Det var inget bra. Men det kände vi egentligen bara om det ligger på full gas och liksom... Ja, men när man ska accelerera så levererar den kraften konstigt tyckte jag. Ja, jag håller med. Den var inte färdigutvecklad. Och 3,5 poäng. Fan. Jävla elbilar. Jag blir tokig Du på ser dem. hungrig ut. Kom nu. Va? Vi drar och käkar. Bilen är här, Alrik. Där!